om titelspelare som man säger. Alltså, spelare som är liksom... Elien får inga luckor. Fitzpatrick för en tvåa. Den går i av avblåsningen. Det är 2 minuter kvar. Hilliard. Fitzpatrick. När trean kan man behöva. Det får man då. Fitzpatrick. Utmanar och lägger in. Fitzpatrick. Fitzpaturen tar Fitzpatrick hand. Oj vad han tar sig fram här. Och han får ju foul med 2 poäng. Inte. Men Roller misslyckas med den där hoken. Och Fitzpatrick briljerar. Hilliard, den passningen är bra till Sigurdsson. I första minuten, den första kvarten. Här är Fitzpatrick som går till vänster. Han är vänster än. Och bara Marcus Tyus längst till vänster. Och håller han inte där utan fint av Fitzpatrick. Som... Här var det för Fitzpatrick. Slidecut. It's Patrick. Gör sina första poäng, gör det. Anfall. Patrick. Bra på boy. Där hade vi i alla fall ett anfallsförsök. Ja, det var bättre. Oj, vilken passning! Vi hoppade över Hilliard och får vidare när det finns Patrick.